Queridos hermanos y oyentes, Kära lyssnare och åhörare, una de las cosas que nunca debes de olvidar tittare. En sak som du bör inte glömma bort, es que conocer la verdad det är att lära känna sanningen. es una de las herramientas más poderosas para poder llegar a ser libre. Det är en av de mäktigaste verktygen för att verkligen kunna bli fri. Jesús, nuestro Señor y Salvador, lo sabía muy bien. Vår Herre Jesus som är frälsare och Herre visste det här väldigt väl. Es por eso que Jesús, por amor a su pueblo, Därför som Jesus på grund av sin kärlek till sitt folk, muchas veces los confrontó duramente a su realidad espiritual. han konfronterade dem väldigt hårt angående deras andliga tillstånd. Ellos pensaban que eran libres, De trodde att de var fria, sin darse cuenta que eran esclavos del pecado. utan att lägga märke till att de var slavar under synden. Igual como nosotros lo éramos, På samma sätt som vi var förut, cuando estábamos sin Cristo, estábamos perdidos en nuestros delitos y pecados. när vi var utan Kristus, då var vi förlorade i våra synder och överträdelser. Gracias a Cristo Tack vare Jesus hemos podido darnos cuenta y apartarnos de la inmundicia, de lo sucio, de lo que nos ataba. Tack vare Jesus har vi kunnat lagt märke till detta och liksom hållit oss undan från smutsen, orenheten och all synd. Pero gracias a Cristo Men tack vare Jesus nos trasladó del reino de las tinieblas al reino de su amado Hijo så förde han från mörkrets välde till hans älskade sons y rike. abrió nuestros ojos Och han öppnade våra con ögon la verdad med y sanningen. por eso hemos podido ser libres del pecado. Och därför har vi kunnat bli verkligen fria från synden. Y estamos en el proceso, Och vi är i processens pero gång. tenemos a alguien que está trabajando con nosotros. Vi har någon som arbetar med oss. Solo con la confrontación de la verdad de Cristo Bara med Guds ords konfronterande recibiremos la luz que necesitamos para ser libres de las mentiras y de los engaños, så kommer vi få ljuset som vi behöver för att bli fria från lögnen och från lögnen och Satan och allt det där. de nuestra carne, Från vårt kött, del diablo y de este mundo. från djävulen och från den här världen. Lamentablemente la mayoría de los creyentes hoy en día conocen a Jesús solo a través del conocimiento natural y humano. Beklagligtvis så känner många kristna Jesus bara med den naturliga kunskapen som många icke-kristna känner till. Si usted habla con un creyente y lo invita a que venga a hablar de Jesús, Om du bjuder en kristen för att tala om Kristus, te encontrarás que la mayoría solo conoce a Jesús desde una plataforma histórica. då kommer du märka att många känner Jesus bara från en historisk plattform. ¿Por qué? Varför då? Porque siempre le ha mirado a Jesús como un personaje För man har alltid sett Jesus som en historisk person que vino desde el cielo, som kom från himlen, que hizo muchos milagros y sanidades, som utförde många under och que helande, predicó un mensaje, som predikade ett budskap, que murió en una cruz, som dog på ett kors, que resucitó al tercer día som uppstod på tredje dagen y que por su gracia y su amor nos perdonó y podemos ser salvos. och som på grund av sin kärlek och nåd har förlåtit oss och vi kan bli frälsta. ¿Y sabe lo peor de todo esto? Och vet du vad det värsta av allt det här är? Es que esto es todo lo que se conoce de Él. Det är att detta är allt man känner om honom. Algo superficial, Någonting ytligt, algo vago, någonting vagt, algo mediocre, någonting så här mediokert. que ni siquiera te va a llevar a poder superar 10 minutos de tratar de hablar de Jesús, Som inte ens kommer leda att övervinna att tala ens 10 minuter om Jesus. de aquel que es el principio de la creación de Dios. Come on. Han som är början, den förstfödde av skapelsen. Diga conmigo, diga, esto no debe de ser así. Säg, det här bör inte vara så. Si hay algo importante que debes entender de Jesús, Om det är någonting som är viktigt som du bör känna till om Jesus, es precisamente que Jesús es mucho más que un personaje histórico. det är att Jesus är så mycket mer än bara en historisk figur. Porque Él es, dígalo conmigo en su casa, el verbo de Dios. Jag säger det hemma, han är Guds ord. Hoy la palabra de Dios Guds ord idag debe llegar al mismo punto de hacerse uno con nuestros corazones bör bli ett med våra hjärtan. para que el verbo de Dios, Så att Guds ord, la palabra de Dios, Guds ord, el rema, rema, se haga carne, se haga vida en nosotros. ska bli kött och bli liv i oss. Pero hermano mío, Men mina ¿te has syskon, preguntado alguna vez har du frågat det någon gång? cuál es el olor del conocimiento que Pablo manifestaba en todo lugar? Vad är kunskapens välde som manifesterade överallt? Si te fijas bien en las cartas, en la epístola que Pablo escribió, Om du noterar väl i de
brev som Paulus skrev, inspirado por el Espíritu Santo, inspirerad av den helige anden, verás que él en ninguna de sus cartas habla acerca de los milagros de Jesús o de los hechos históricos del Maestro. kommer du märka att Paulus aldrig tar upp Jesus helande eller under och den historien. Entonces, ¿qué hablaba Pablo a la gente acerca de Jesús? Så vad talade Paulus till folket angående Jesus? Para que la reacción fuera olor de vida para los que se salvan y olor de muerte para los que se pierden. Det han predikade, det ledde till en doft av död till död och en doft till liv för de Era som lyssnade. bastante radical. Alltså det var med andra ord väldigt radikalt. Nada entre medio. Ingenting där mitt emellan. El conocimiento que desataba Kunskapen som han förlöste era para vida o para var muerte. antingen till liv eller död. Era para olor de vida los que se salvara Det var till en doft av liv till de som blev frälsta, o olor de muerte para los que se pierden. eller en doft till död som går förlorade. Pablo sabía, hermanos, Paulus visste väldigt väl que Jesús era más que un ser histórico. att Jesus var mycket mer än en historisk person. Que Jesús era más de una persona lleno de milagros y sanidades, Att han var mycket mer än en människa som hade en massa mirakler under de experiencias sobrenaturales. och av övernaturliga upplevelser. Pablo sabía que Jesús era el verbo de Dios. Paulus visste mycket väl att Jesus var Guds ord. Pablo sabía que Jesús era la instrucción de Dios para mi vida y para su vida y para todos aquellos que quieren ser salvos. Paulus visste att Jesus var Guds instruktion till mitt liv och ditt liv och till alla de som vill bli frälsta. Pablo sabía que la esencia de Cristo estaba en el verbo Jesus visste att Kristi essens var i ordet. y entendía, escúcheme bien, perfectamente que mientras una persona no mira a Cristo como el verbo de Dios Han förstod väldigt väl att medan folket inte ser på Jesus som Guds ord o como la instrucción de Dios hecha carne, eller som Guds instruktion som blev kött, sino människa, que lo siga viendo como un personaje histórico, eller som bara betraktar honom som en historisk människa, jamás, pero kommer jamás conocerá en verdad a Cristo, aldrig någonsin att lära känna Kristus på ni riktigt menos será semejante a Él. och kommer ännu mindre att vara lik honom. Que el Señor nos hable hoy. Må Gud tala till oss idag. Es por eso que Él mismo dijo, inspirado por el Espíritu Det är Santo, därför han själv sa, inspirerad av den helige anden, en segunda carta de Corintios, capítulo 5, versículo 16, i andra Korintierbrevet kapitel 5 och vers 16. dice: de manera que nosotros de aquí en adelante a nadie conocemos según la carne. Därför känner vi inte längre på något ytligt sätt. Dígale a la persona que está a su lado, diga: ya no te conozco como era antes. Säg till den som bredvid, jag känner inte längre som du var förut. Ya no te conozco así. Jag känner inte längre på det sättet. Porque Cristo te ha hecho una nueva criatura. För Jesus har gjort det till en ny Que skapelse. de modo que si alguno está en Cristo, Sí, las no. cosas viejas pasaron. Till om någon är i Kristus har det gamla gått förbi. Nuevas criaturas somos. Vi är en ny skapelse. Y dice que las cosas viejas pasaron, he aquí todas son hechas nuevas. Det gamla har gått förbi, allting har blivit gjort på nytt. El versículo 16 dice que de manera que nosotros de aquí en adelante a nadie conocemos según la carne. Det står där i vers 16. Därför känner vi inte längre något på ett ytligt sätt. Y aun si a Cristo conocimos según la carne, ya no lo conocemos así. Även om vi har lärt känna Kristus på ett ytligt sätt känner vi honom inte längre så. Si a Cristo lo conocimos como un hombre que caminó con nosotros, Om vi kände Kristus som en människa som vandrade mitt ibland oss que hizo muchos milagros y sanidades, och som utförde många under och helanden, ya no lo conocemos así. så känner vi honom inte längre på det sättet. Ahora lo conocemos como el verbo de Dios. Nu känner vi honom som Guds ord, som Gud själv med andra ord. Aleluya, como la única y exclusiva instrucción de Dios para mi vida. Som Guds enda och exklusiva instruktion från Gud.